Ja, mina damer och herrar, vi ska ta prisutdelning för Radical Cup Scandinavia. Vi kommer börja med platinumklassen och på en andra plats har vi Peter Gustafsson. Snyggt jobbat Peter och även totalsegrar i heatet och vinnare i platinumklass har vi Filip Victor. Jobbar grabbar, vi ska fråga Filip. Ja, han är mjukare. Vi vill känna lite på hans hus och hade till bromskursen. Det var inte värt ut i försöket. Den här kan bita sig lite. De här bilarna har ju inga ABS-bromsar och hjälpmedel utan det är en racing. Här borta var det lugnt. Spännande att se då vad de första positioneringarna är efter. Vi har en till här. Ja, det gäller ju att inte hamna i någon annan färg så. Det gäller ju det här väldigt nytt. Marcus och det är lika viktigt, det är ju mer att det här livet som ska betyda något för oss. Visst är det så, vi har ju lite på motionsändringar och så. Ja, det var Gracias.